Tjena! Idag står jag här i ett par kalsonger och jag tänkte köra en sån här 100 cloth lager challenge. Men jag ska ta på mig 100 plagg kläder. 100, vad heter det? Nej, plagg. 100 klädesplagg, du vet. Och jag ska ta på mig 100 klädesplagg. Eller jag ska i alla fall försöka ta på mig 100 klädesplagg. Men jag har så här extremt mycket kläder här nu och... Alltså jag tror jag kommer dö. För det, alltså, det här är så här, det är så grotesk syn, ni fattar inte. Viktor, han klarar den. Så vi kör igång helt enkelt. Och det första jag kommer köra, det är en tröja så jag slipper bli anmäld för pornografi. Och sen kommer jag köra massa kalsonger och sånt. Så att, men i alla fall, jag tycker att vi kör igång helt enkelt och bara börjar direkt. Därför ska man här ta forever. Min kamera fuckar ur, men jag har i alla fall sjukt plagg på mig. En, två... Ja, jag hoppas ni tror mig, men jag har sjukt plagg på mig. Och där! Tänker jag så här, klocka, det räknas. Jag tar bara på mig en klocka här. Annars kommer jag bara tro att den här videon är sponsrad. Så, nu får jag fan inte, alltså, jag kan inte höra fram mina händer, du vet. Det här får fan räcka, så jag får inte, alltså, jag får verkligen inte på mig det mer. Jag kan backa lite så ni kan se så här hela min outfit. Nu ser ni alla mina
sockar. Oh! Nu har jag fått upp och kepsar. Ni ser mina sockar. Ni ser mina byxor. Ni ser liksom hela mig. This is my... Oj, jävlar vad yr jag blev. Satan. Det är de som är värmen, tror jag. This is my attempt. Det här är mitt försök på 100 lager kläder challenge. Om du kan göra bättre, försök. Oh, jävlar. Det är lite fan. Oh, jag når nästan. Om ni tyckte om den här videon, glöm inte att lämna en like. Lämna gärna en kommentar med mer challenges eller 100 lager eller vad som helst ni nu skulle vilja se. Och glöm klart inte att prenumerera. Nu ska jag klä av mig så att ni får väl kolla på det också. Om ni vill det får ni väl stanna och kolla på det.